Christian Antilla tillsammans med El Perro del Mar. El Perro del Mar. Säg nej till mig heter melodin. Dessförinnan för en liten stund sedan Kim Cesarian Brains out. Just det. Så heter den, ja. Mm. Vi pratar ju med Åke Persson om ikoner och på vår sms-inkorg, eller i inkorgen, small det till. Det var Madde som skrev, vad är Hitler för något? En bra fråga. Är han en dålig ikon med tanke på vad han gjorde? För det han gjorde var ju ta med tusan inte bra, men vi pratar ju fortfarande om honom. Är Hitler en ikon? Ja, det kan man nog säga. För skillnaden mellan en hjälte och en ikon är ju oftast god, men en ikon kan också vara ond. Om man säger att en ikon är en person som är en ikon, är en symbol för någonting, så är ju Hitler symbolen för ondska. Mm. Kanske den ultimata symbolen för ondska och den ultimata ondskan i vår kultur och vår tid. Va? En hjälte är nästan alltid god, eller utför i alla fall goda handlingar. Sen kan det ju finnas några antihjältar, till exempel deckare, någon som är lite halvt skurkaktig som svär och spottar och sådär. Men ändå gillar vi den här personen. Gunvald. Typ, som ändå är någon form av hjälte. Men det är väl mer i litteraturen. Så att... Ja, men det bygger väl på att de har någon typ av svaghet också. Att de är lite ensamma utanför för trasiga människor eller någonting. Antihjälten. Ja, alltså Hitler har inte riktigt gjort det intrycket på mig. Nej, lite sympati måste man ha. Sen finns det ju tyvärr då fortfarande krafter och vissa som har Hitler som en ikon och en hjälte som tycker då precis. Det är ganska helt... många med tanke på hur det politiska klimatet ser ut. Väldigt bisarrt och tråkigt att man inte kan lära sig av historien tycker jag. Men lämplig ikon, ursäkta uttrycket, för att han var så tydlig visuellt kanske? Precis. Alltså, när man har en bild på honom, alla känner igen honom. Alla vet, du behöver inte ens skriva Hitler under. Nej. När jag var redaktör för en historietidning tidigare så skulle vi skriva om Pol Pot. Ni vet, som också mördade väldigt många människor eller hade ansvar för det. Ja. Men det finns väldigt få bilder på honom. Det är väldigt få i vår kultur, västerländska. Säg inte att ni tog en bild på Hitler då. Jo, det gjorde jag. Så skrev vi... Nej, det gjorde vi photoshoppade bort mustaschen. Nej, men Pol Pot, den bild på honom. Så var ju tvungen naturligtvis att skriva Pol Pot. Annars skulle ingen veta. Men med Hitler så räcker det ju egentligen bara att ha den lilla mustaschen. Ja, eller frisyren. Alltså delar av hans ansikt. Ja, så det är väldigt sådär... Ja, men tror du att det är genomtänkt då, just med honom som exempel, att det är genomtänkt, att han vill bli ihågkommen och det är därför han har en sån... Du menar att det satt en PR-byrå bakom honom? Men propagandaminister kanske, jag vet inte. Nej, det var som rätt är såhär, du rakar lite här. Nej, men det var rätt populärt då, att ha en sån här mustasch på den tiden. Det var inte tiden. Han som myntade. Nej, det var det inte. Han fick bli symbol för det senare då. Lite så. Och den här mittbena, jag vet inte riktigt. Det var ju... Det var väl sidbena ändå? Det var ju en sidbena. Ja, sidbena, förlåt. Ja, men, ska komma hit och sprida lögner. Förstör bilden som Hitler har byggt upp. Och jag upp, som är mytavslöjare som skriver böcker om det. Ja. Är det bara, liksom, har du bara ljugit igenom dina böcker? Absolut inte. 101 historiska myter var i kameran. Här ser den ut. Och det här är då den nya berömda sista ord och historien bakom dem. Finns det många andra bra böcker som man kan köpa? Ja, det finns också. Det får vi ju säga naturligtvis. Ska vi ta en låt eller får jag fråga en fråga? Men jag vill bara, du får fråga en fråga. Jag vill bara säga att gör som Madde. Skriv in till vår inkorg. Ja. Tycker du jag ska göra det? 7-2-2-5-0. Det är så jävla omständigt. Så skriver du P3 mellanslag och ställer en fråga där. Och vill du önska en låt så kan ni inte skriva där. Nej, det kan man inte göra. Nej. Men ta din fråga då som du har smsat in till dig själv så att säga. Jag tänker att historiskt har många blivit bortvalda som ikoner på grund av kanske kön eller hudfärg. Mm. Men till exempel, kolla nu då, till exempel Oprah. Mm. Är inte hon en ikon? Populär kulturell ikon kan man väl kalla henne, att hon är nu. Men jag vet inte om hon kommer vara det om 20 år eller nej. 30 år. Men när blev Michael Jackson en ikon? Eftersom han var det innan han dog. Ja, då var han väl en levande legend då kanske. Eller ikon, jag vet inte hur man ska... Men visst, han var väl en ikon i bemärkelsen att han också... Han var ju... Alltså människan försvinner. De här ikonerna upphör att vara vanliga människor och bli någonting annat. Och kring honom så fanns det ju otrolig mytbildning. Ni vet allt det här man bodde med apan i tältet och det här. Alltså det blev galnare och galnare och till slut kunde man påstå vad som helst om honom. Visst. Och komma undan med det. Och det är väl ett i och för sig tecken också på att det blir väldigt mycket myter och mytbildning kring de här personerna. Och att det till slut inte går att skilja historierna från personen. Nej, lite då. Så. Ja. Och att man kanske inte vill göra det, eller många vill inte göra det. Man vill inte ha de här fördomarna punkterade, utan man vill ha sin bild som är så här, åh, han var si och så.
Men varför måste vi ha ikoner? Eller vad är det för behov i oss som fylls upp av det? Ja, alltså det kan dels vara politiska behov. Va? Att man vill föra fram en person, visa någonting som en symbol för en sak. Rosa Parks som 1955 vägrade att ge upp sin plats på bussen åt en vit man och blev arresterad och som blev en symbol i den svarta medborgarrättsrörelsen i USA. Hon blev ju en symbol för detta, men priset var ju att hon var väldigt radikal från början och hade varit väldigt sådär liksom aktiv i det här, men då blev hon lite mer i tillbakagrunden och männen då som Martin Luther King bland annat som styrde det här, det var de som trädde fram och hon började du säga till att bara vara den där flickan på bussen, symbolen, va? Hon skulle bara åka till jobbet en dag så gjorde hon det här och det är ganska platsen, tråkigt och tydligt talande exempel. Ja, onekligen. Gör som Madde, uppmanar jag. Skriv 72250, alltså till det numret. Och skriv i meddelandet P3 Mellanslag och dina frågor om ikoner och mänskliga symboler, som jag väljer att kalla dem, till Åke och oss. Pappa Ote med Stromae i morgonpasset i P3. Inget problem med uttalet där inte. Vi pratar med Åke Persson om ikoner och ikoniseringen av våra idoler, kan man säga. Idol och ikon, är det samma sak? Ja, det kan det väl vara. Man kan ju ha en kanske ikon som sin idol. Om man då tänker en ikon är någon som är död och sådär. Men annars tänker jag väl mer idoler. Då är det väl sport, liksom hjältar. Wayne eller Gretzky. Kanske, ja, eller filmstjärna eller kanske musik eller något sånt där. Kanske i nutiden. Zlatan är väl en ikon för svensk fotboll lite grann? Ja, det kan man väl säga. Symbol. Ja, en symbol är han väl i alla fall. Det. Men du, David, var inne på behovet och varför vi skaffar ikoner. Och vi pratade lite om de som har fått stå för kampen. Men det finns ju de känslomässiga behoven av ikoner också. Under låten här så pratar vi om Lady Di, prinsessan Diana. Och du tog även upp Che Guevara. Ja, just det. Vad var det för känslomässiga behov som liksom har skapat Che Guevara som ikon? Alltså när det gäller Che Guevara så var det ett hopp om en ny framtid bland radikala ungdomar. Många var ju radikala i slutet av 60-talet, 67, när han blev skjuten av den bolivianska militären med benäget bistånd av CIA. Så han förkroppsligade det här hoppet om en ny, liksom, radikal, annorlunda tid. Och därför blev han så pass stor. Och det här kunde folk i hela världen känna igen sig i, eller var det mest i västvärlden? Eller vad? Nej, han var ju också, blev senare i alla fall stor även för andra befrielserörelser och så i tredje världen. På vilket sätt, så att man kollade på hans strategier eller bara liksom som en person? Alltså till början så tror jag att man såg mer till hans, för idag är det få som vet, vem var han egentligen, vad stod han för, vad gjorde han? Alltså många har kanske en bild på sin t-shirt liksom, man har ingen aning om vem han var. Men han var ju väldigt, alltså han var ju en teoretiker också, han skrev en egen handbok, Gerilla krigföring, där han var väldigt influerad av Maos tankar och sådär, va? Så han var ju han var intellektuell. Och han var ju också då revolutionär, alltså praktisk revolutionär. Han försökte göra revolution han var ju med på Kuba med Fidel Castro när de tog makten där. Sen försökte han i Kongo sprida revolutionen till den afrikanska kontinenten, misslyckades. Blev skickad till Bolivia av Fidel Castro för att starta revolution där och sprida över Sydamerika. Men blir sen tillfångatagen där ute på landsbygden, vildmarken, och arkebuserad. Och han uppfyller ju... Det är ett roligt ord. Arkebuserad. Ja. Nej, det är inte roligt. Och det är... Men det är ett roligt ord. Jaha, tycker du? Arkebuserad. Ja. Det är inte så kul att bli arkebuserad. Nej, det kan jag säga. För det tror jag inte heller. När Che Guevara blev arkebuserad, det är också intressant med såna här personer att det finns olika mytbildningar kring dem och oklarheter. Jag har ju skrivit en bok som heter Berömda sista ord och historien bakom dem. Jag har skrivit olika kända historiska personers sista ord. När Che Guevara blev skjuten så finns det flera olika versioner av vad hans sista ord var. Finns det inte alltid det? Ofta när det är kända personer. Ofta så är det. Säger du väl egentligen inget vettigt? Väldigt lurigt. Alltså, det påstås att han ska ha sagt så här. Du ska veta, skjut bara din fegis. Du dödar bara en människa. Det är en sån här vanlig. Och då tänker man sig, ja men jag dör, men saken, idén lever vidare.
Men sen visar det sig att, ja, och det där passar ju jäkligt bra ihop med den här ikoniseringen av honom, symbol för något större. Men sen visar det sig att troligen så sa han så här till böden som kom in då och skulle skjuta honom: du ska veta att du dödar en man. Alltså lite som att inskärpa stundens allvar för den här... Du försöker mindfucka honom lite. Eller? Lite så, va? Men också visar väl på någon slags resning i allvarets stund. Och sen blir han då nedskjuten i det här, han är i det här lilla rummet där han befinner sig. Va? Mm. Väldigt obehaglig historia. Mm. Men Che Guevara har ju annars alla de här kriterierna. Han har ett tydligt utseende. Han såg bra ut. Mm. Alla har sett den här bilden med basken. En av världens mest kända bilder som också finns på massor med t-shirts. Mm. Han dog ung. Han kämpade mot någonting som var större, alltså USA-imperialismen då, som man tänkte, om man använder det ordet. Så att det finns flera såna här saker som platsar in på honom. Men jag tänker också att han är någon slags ikon för ungdomlighet överlag. Mm. Alltså att han stred mot så här, samhället så som man hade bestämt att det skulle vara, liksom, kommersialismen och kapitalismen. Liksom. Så är det ju. Och att han liksom inkarnerar det här hoppet och den här liksom, lustan att bryta upp det gamla. Mm. Men tror du att hans ikonisering håller på att dö ut nu då? Eller kan det komma tillbaka? Förstår du vad jag menar? Beroende på omständigheterna. Jag tror att det kan komma tillbaka. Och han, är, alltså han är ju en ikon idag, även om många kanske inte vet vem han stod för. Men det kan ju vara så att han om 5, 10, 15 år så blir de som är yngre då kanske intresserade av vem var han egentligen? Vem är den här personen? Och får ett uppsving. Och beroende på hur världsläget ser ut. Absolut. Om han fyller ett behov i vissa grupper som vill ha något som står för hans politik, så kan det vara så. Mm. Sen är det klart att han är ju inte en hyllad ikon i alla läger. Nej. Nej. Står man till höger på den politiska skalan så är det inte alls säkert så. Och jag menar, USA hatade ju Che Guevara, va? Mm. De försökte, alltså CIA och amerikanska, lyckades till slut med hjälp av bolivianska armén, ska man säga, ta livet av honom. Och CIA försökte även mörda Fidel Castro vid ett flertal tillfällen. Ja. Så men det är också klart. Så den utomparlamentariska vänstern har inte varit helt förtjust i Che Guevara heller. Mm. För att? Nej, men för att han... Jag tror att det är anarkister som inte gillar honom, för att han var inte så jätteförtjust i anarkister heller. Nej, det finns ju alltid på alla kanter så finns det ju grupper och undergrupper, och vissa tar vissa symboler och vissa emot det då. På grund av att en viss grupp har tagit någon symbol så kanske man... Och det här står ju för någon slags kamp också, så det vara, liksom, folk har ju dött i... Men har man till exempel Lady Di då på t-shirten, då står man ju för någonting... Helt annat. Vad står man för då? Ja, det kan man ju fråga sig. Jag trodde att man var tvungen att vara underdog. Ja, men hon kan också uppfattas av vissa som underdog. Det var ju så, hon kom in då, levnadsglada flickan så här, i det här stela kungahuset, och så den elaka Elisabeth, och så bröts hon ner, va, i det här. Och till slut så blev det ju skilsmässa mellan henne och Charles, va. Så hon var ju ett offer på ett sätt. Och sen så dör hon i den här dramatiska, hon dör ung återigen, i en dramatisk bilolycka. Mm. Kring detta värvs det då också massa konspirationsteorier och mytbildningar. Va? Det finns ju någon som tror att hon blev mördad och som på allvar tror att brittiska kungahuset på något sätt skulle ha legat bakom detta. Mm. Men det är väl inte helt omöjligt? Alltså jag tycker det är ganska intressant med konspirationsteori. Jag har skrivit en del om det tidigare. Mm. Jag tycker det är jätteroligt och intressant som ett tankeexperiment. Mm. Men i det här fallet undrar jag, nej, jag tror inte riktigt. Jag tycker det låter lite väl liksom långsökt. Men till exempel, för hon var väl lite känd också att hon kämpade. Hon gjorde väl mycket välgörenhetsjobb. Ja, det gjorde hon ju. Och det var som alla kungligheter. Som alla kungligheter, självklart. Som överklassen faktiskt. Man får inte glömma att det var inte som att hon inte var överklass innan hon kom till kungahuset. Nej, okay. Men hennes alltså, då jag fick bilden av att hon gjorde mer välgörenhetsjobb än vanlig kungel, kanske hon inte gjorde. Alltså det är också en sån här att man jag tänkte, det måste ju vara en stor bidragande faktor för att man ska bli ikoniserad. Ja, att man ska kunna tillskriva sin god egenskap, men jag är säker på att det är precis som vårt nuvarande kungahus, som de ägnar sig åt sånt som dyslexikampanjer eller behövande barn och så. Och det är jättebra att de utnyttjar sin position till något gott, det tycker jag. Mm. Men det är väl klart att det är en medveten strategi. Sen kan de ju inte vara politiska heller, så de måste göra något som alla tycker är okej. Okay. Men med Diana skulle jag säga det här behovet. Mm. Alltså att hon fyllde nog ett behov av folk fick gråta ut, bli ledsna, ge utlopp för sina känslor. Det hade antagligen ingenting med Lady Diana att göra. Nej. Men att det var fritt fram att gråta och släppa ut all sorg. Och där tror jag hon fyllde ett stort
behov. Hur kunde hon göra det? Var det liksom för att hon kände som en ledsen, att hon hade förlorat, eller liksom, varför kunde folk koppla liksom? Det var, stod ju också två stycken rödlätta små pojkar. Alltså jag tror många relaterade till dem också. Jag tror det var så här, alltså hennes barn. Det hade väl skrivits en del om henne innan, och hur hon, det var ju så synd om henne, och hon hade ju blivit utmobbad av en, kungahuset till slut var hon tvungen att skilja sig, och sen var det liksom tragiskt på alla sätt och vis. Och sen så till råga på allt så dör hon, och tänk om hon blev mördad. Liksom, det är så här, oj vad sorgligt. Och sen uppfattas hon som god, va? Hon höll på med välgörenhet, och det var mot minor om jag minns rätt och sådär. Vilket också är jättebra att hon gjorde förstås. Men att det kanske, ja, tillskrivs. Men du menar alltså att, om, att folk hade, att folk går runt och är lite ledsna, men det är inte socialt accepterat att vara ledsen. Och sen så när det är någonting som, ja, som gör så att det blir socialt accepterat att göra det ledsen, så är det som en ventil och skönt. Ja, det tror jag. Men det har ingenting med henne att göra, menar jag. Alltså det tror jag inte. Jag är ju svårt att se om inte man känner henne liksom. För mig är det konstigt i alla fall att då är man otroligt empatisk. Att man liksom, men då borde man ju gråta för alla som dör hela tiden. Fast så funkar det inte. Jag menar, det är, folk blir ju ledsna för kända personer. Ja. Ja, det kan man väl bli om man nu tyckte att hon stod för någonting bra, gjorde bra saker och så. Så det är klart, jag ska inte ta ifrån de människorna den... Gjorde du precis, Åke. Ja, okej, okay, då gjorde jag det. Denna lördag morgon så okej, då ska jag säga så här. Jag fattar inte grejen med Lady Diana. Oj, vi räddar dig med lite musik. Det är min. Här, ja, ja. Du, nej, men det tycker jag är bra. Nu blir det med många arga mejl. Nej då. Nu är lördagen igång. Martin Garrix Animals. Imorgon pass till Petra. Vi sitter och pratar med Åke Persson om ikoner. Du ser ju ikoner i allt. Du går ju och pekar på våra väggar här och hittar ikoner i varje vrå. Ja, ikongalen. Ikongalen. Ja. Tupac skriver någon här. Är det en ikon? Enligt många, guden av rap. Är det han något är guden av rap. Ja. Alltså det kanske har man tydligen. Det finns det skilda meningar om då, om han är det eller inte. Men en ikon får man nog kanske kalla honom för. Populär, kulturell. Ja.
ikon. Ja, populärkulturell ikon. Ja, i de kretsarna liksom. Vi ska släppa in nyheterna alldeles strax. Jag vill bara påminna våra lyssnare att man kan fortsätta och skriva frågor om ikoner som man kanske har själv. P3 mellanslag och så skriver man sitt fråga på 722-50. Vi är strax tillbaka. Det här är P3 Sveriges Radio. Du vet väl att alla P3-program finns när du vill i vår app. Sveriges Radio Play. Nu blir det Ekonyheter. God morgon, här är nyheter från Rapport. Storbankerna höjer kostnaden för att hantera kontanter och det gör att det blir dyrare för butiker att hantera kontantköp, något som upprör butiksägare. Det har blivit allt dyrare att hantera stora mängder kontanter i Sverige. Och från och med den 1 januari så blir det ännu dyrare. Som mest höjs priset på 1000 lappar som kommer att bli över 1000% dyrare för butiker att lämna ifrån sig till banker och de stora pengadepåerna. Ragnar Harge äger 2 väskbutiker i Stockholm. Vi har ingen bra service för kontanthanteringen och den blir hela tiden sämre samtidigt som avgifterna höjs. Ansvaret för kontanthantering i Sverige vilar idag på företaget Bankernas Depå. Ett företag som ägs av de 5 största bankerna i Sverige. Den kraftiga höjningen motiveras med ökade kostnader för att låna pengar. En kostnad som bankerna hävdar att man tidigare subventionerade. Och det är naturligtvis inte uthålligt över tid. Alla verksamheter måste ju finansieras och det kommer vi också behöva göra. Prata om att man subventionerar någonting samtidigt som man fullständigt badar i pengar, det är liksom helt sanslöst. Från årsskiftet så kommer de 50-tal kommuner som idag inte har avtal med Migrationsverket att tvingas ta emot ensamkommande flyktingbarn. Antalet barn och ungdomar utan föräldrar som söker asyl i Sverige förväntas öka kraftigt nästa år. De kommuner som idag inte tar emot några ensamkommande barn kommer att vara de första dit barnen skickas. Det här enligt Ekoredaktionen. Efter månader av politisk oro och en kollapsad regering efter en korruptionsskandal så avslutas idag det extrainsatta parlamentsvalet i Tjeckien. Socialdemokratiska CSSD väntas bli det största partiet men kan behöva alliera sig med till exempel kommunisterna för att kunna bilda regering. Det som ser ut att bli det tredje största partiet leds av en populistisk miljardär som hävdar att miljarderna gör honom immun mot både mutor och korruption. Så ska vi då ta en titt på vädret. Mulnande och efterhand snö eller blötsnö i norra Norrland. I resten av landet så blir det en molnig, blåsig och mild dag där det till och från kan komma någon regnskur eller regn. Största chansen till sol finner vi på Gotland, Öland och i Blekinge. Från 15 grader längst i söder till ett par minusgrader längst i norr. Senaste nytt hittar ni alltid på svt.se. Vi på Rapporter tillbaka klockan 11. Tack och hej.